Hallå! Välkommen till Läkarpodden med mig Micke och min bisättare Tilde de Paula Eby, som ska idag titta och prata om nästäppa, svullna luftvägar och en kronisk huvudvärk. Nej, skämt åsido. Välkommen till det 22 klippet för den här utbildningsserien. Det har inte blivit bättre sen igår med systemet. Så att ni får stå ut med att det är jag. Tro mig, det är jag. Det är jag och Micke som sitter bakom micken, men man kan ju tro att det är någon annan. Bra, härligt. Har ni inte hunnit sett 21 klippet som släpptes igår, så in och kika på det. Idag ska vi titta på april månad. 5 matcher ska vi titta på. Och vi ska också, så att säga, vad ska man säga, positionera oss inför slutspurten. De sista 3 matcherna i maj, som ska förkunna då hur det faktiskt har gått den här säsongen. Men vi gör väl så. Ja, vi har rätt mycket att titta på idag faktiskt. Så det här klippet kommer nog sticka iväg en stund. Men det är bara mysigt. Jag hoppas ni gillar det. Jag gillar det så fan. Så jag kan sitta här och tjabba i 3 timmar. Men det blir ju... Ja, inte som jag låter nu kanske, men vanligtvis. Ja, skitsamma. Vi kollar på matchen bara en gång. Sista matchen vi kikade på var ju mot West Bromwich. Vinst på bortaplan, dessförinnan en hemmaplansvinst 2-1 med Everton. Så vi hade ett gott momentum i ryggen. Vi hade haft långledigt efter West Bromwich-matchen 18 mars. Och nu är vi inne i april, 1 april. Så vi har fått vila nu i 2 veckor. Det har varit väldigt, väldigt bra. Truppen har slickat sina sår. Vi har fått tillbaka lite folk från skador. Det känns väldigt, väldigt bra. Det känns jättebra. Och så ska vi då in i match 31. Alltså 8 matcher kvar. 5 den här månaden, 3 nästa. Så match 31 mot Newcastle. Vi ligger på 7:e plats i tabellen. Newcastle ligger på 17:e. De senaste 21 matcherna Newcastle spelat så har de vunnit 3, 4 kryss och 14 förluster. Så att på förhand så var det ju upplagt för en vinst för vår del. Papi Cissé, en av deras bättre målskyttar, 13+2, skadad. Ganska tunn trupp Newcastle har. 23 stycken av truppen, 3 skadade och 4 är inte reggade för ligaspel. Så lite märkligt sätt att styra en förening på. Oskar Lewicki från start. Vi klickar in på matchen givetvis. Oskar Lewicki, som ni ser, spelar defensiv mittfältare i Newcastle Ajax-formation. Vi använder uttrycket fortfarande. Vi har hängt med nu sedan FN14, men jag vet att ni vet vad det handlar om. 11-4 skott, fantastiskt bra. Den här 4-1-4-1 uppställningen som jag har, den är sjukt, sjukt bra i mångt och mycket när det gäller stänga anfallen för motståndarna. 4 skott, 2 på mål, det vinner vi inga matcher på. Som tur var så får vi in en vinstboll i 84 matchminuten. Kieran Lee gör ånyo en matchavgörande boll i nät i bortamöte mot Newcastle. Det kom i 84 matchminuten och tillsammans med McGugan och Zach Clough så iscensatte de en jättefin upprullning och frispelade målskytten som inte gjorde några misstag in i boxen. En mot en med keepern, sitter det borta. Gött! Och sen var det inte mycket att spela om där egentligen. Kieran Lee tar matchen, spelar 8,7. Ja, på det stora hela så tycker jag vi gjorde en väldigt, väldigt bra match. Sen kom det då till den här punkten som jag har förbisett lite faktiskt. Vi är snart klarspelade med säsong 2. Och jag har inte frågat styrelsen om några utbildningsmöjligheter för min del. Jag kom på det när jag satt och spelade. Vad fan? Jag har ju satt Chris Waddle som i den i typ i paritet med vad han har för erfarenhet. Men det är ju gött. Det är ju fint. Så startar sig. Men vad fan. Lite utbildningar och sådana mys. Det ska man ju få kunna skrapa ihop. Så jag frågade styrelsen om jag fick gå en vidareutbildning. Och de tackar jag. Kör. Kör vi in, sa de. Så att nu är den bollen i rullning. Gött. Sen går vi in då i match 32 mot Leicester. Vi ligger på 6:e plats nu. Har hackat upp oss ytterligare en position i tabellen. Leicester ligger sist. Hjälplöst sist i tabellen. Det är, ja, långt ifrån det IRL-laget som leder Premier League idag. Som förmodligen kommer ta guldet. Jätteroligt. Den 16 mars så sparkar man Ranieri från klubben. Och fram till den 6 december så har man haft 3 coacher innan Ronald Koeman tar över. Gött, gamla Sattons-coachen. Han som fick kicken då från Sattons den 5 november i år. Eller förra året, 5 november förra året givetvis.
En vinst senaste 11 matcherna, det flaggar ju för att han har en uppförsbacke som heter duga med den här klubben. 7 poäng upp till sista lag att stanna kvar för Leicesters del då, så de har ju en uppförsbacke som är, ja, mer, minst sagt jobbig. Och det är 7 matcher kvar att spela om, så att Leicester kommer ju åka ner med råge, skulle jag gissa på. Den som kikar lite och ser att vi har en ny målskytt. Thierry Ambrose gör mål efter 23. Och jag satt ju och hade mig här för några klipp sen och sa liksom att vi har inte reggat honom i ligaspelet. Och han var kaptajd i kuppen. Och sen, av någon jävla märklig anledning, jag fattar inte riktigt. Jag har inget svar på det, så jag låter det bara, jag bara lägger det på bordet och sen så går vi vidare. Det gick att ta ut honom till ligaspelet. Jag fattar ingenting. Ja, jag fattar ingenting. Skitsamma. Vi börjar matchen med en, som ni ser, våra 4-3-3. Och den är ju väldigt offensiv. Vi gör 3 mål, släpper in 2. Den är lite svajig i bakkant, det måste jag säga. Den är inte alls lika stabil i defensiven som till exempel 4-1. Men 1-0 tidigt i matchen. Lucas Jao redan efter 1:34 in i matchen. Inlägg från vår vänster av Oviedo på en inrusande Jao som får touch på keepern in. Gött! Och så 2-0 då kom från Thierry Ambrose efter 23 minuter och du hörde rätt. Ambrose målskytt. Sakai kastar in en boll i djupled i boxen som Lee skarvar ner till en frispel av Ambrose som snyggt sätter ännu en boll bakom Hamar i Leicester-målet. Gött, kom in i paus, känns helt bra. Sen andra halvlek börjar ju jävligt taffligt. Replika borta laget. Taffligt uppspel av Sakai som Schlupp tar hand om och förvaltar väl. Lite uppspelsmäck som till slut hamnar ut på kanten på Okazaki som slår ett tidigt inlägg på en inrusande vård. På bortre 2-1. Det här klassiska FN-buggmålet kan man ju tycka. Ja. 3-1 efter dryga timmen. Sakai in på en inbytt Zarate som nickar bort. Som nickas bort av Hatt som inte får bort den tillräckligt långt bort. Dimper ner framför fötterna på Säklaff som stänker den upp i taket. Så i princip maskorna lossnas, Lisa. Och då trodde jag att nu hade vi matchen in the bag. Nu var det inkonstigt. Men 3-2 i 83. Koncentrationen i försvaret under all kritik när Schlupp och Berget kommer in i boxen, kommer till skott och som turligt blir en retur som Wardy påpassligt snappar upp och ger matchen tyvärr lite liv. Dryga 10 minuter kvar på den matchen, men vi håller stången klart ut. 18-17 i skott, 8-7 mål. Vi tappar procenten. Den här formationen är... det finns saker att önska med den, så ska jag säga. Tom Carroll är tillbaka i träning. Men gissningsvis så kommer han väl inte spela någonting den här säsongen mer. Lite osäker, men han är tillbaka i träning i alla fall. Det är jävligt gött. Så går vi in i 33:e matchen för säsongen. Vi ligger femma. Det är helt sjukt, hörni. Vi bara klättrar upp på 7-6-5. Ligger femte plats mellan mot West Ham som ligger på 11:e plats. 3-1 när vi spelar mot dem tidigare år. Och West Ham har släppt in 3-2-3 de senaste 3 matcherna. Vi väljer att spela, och det här är ju ett svagt moment för mig som coach. Den här formationen känner ni igen från Championship-tiden. Funkade jävligt bra då. Vi har spelat väldigt, väldigt lite mer den här säsongen och funkade ju inte alls. Vi väljer bort en hel del A-spelare för att liksom stilla den här jag vill spela-hetsen från vissa. Forrest spelar, Marco Matias spelar till exempel. Forestieri har spelat väldigt lite den här säsongen eftersom vi inte spelar med en offensiv inne med fältare. Larsman in där och så vidare. Så att, nej, det var inte en av våra bättre matcher. Men det skulle ta ända fram till 68 minuten innan vi får se ett mål. 0-1 på ett fint inspel av Creswell, Arnautovic och Aubameyang. In i boxen som på ett mycket besynligt sätt lyckas rinna förbi en sovande Westwood i målet. Det kommer som en usel hemåtpass som bara rullar förbi. Jättekonstigt. Och så då i någon slags hets då försöka kvittera så kommer 0-2. Frispark på vänster. Creswell tar den som till slut hittar fötterna på en frispelad skulle jag säga. Poet som spikar igen den här matchen. 2-0, 83. Det fanns 10 minuter kvar att spela för, men vi kan inte kämpa tillbaka den matchen. 21-10 skott, vi vart utspelade och West Ham gjorde en jättebra match. Så, vi lämnar det så. West Ham jagar ju Europaspel i mångt och mycket också. Så jag förstår att det finns en stark uppsida att de
att de vill avsluta säsongen väl. Sen då kommer vi in 34:e matchen, Chelsea på bortaplan, vi ligger sexa, Chelsea ligger sjua. Så de krigar ju om samma sak som vi, även fast vi egentligen överpresterar just nu, känns som. Så ligger vi liksom i samma faktor och kämpar oss lite. 0-1 sist, så precis då som i första mötet så är det John Terry som är centralfiguren i detta drama. Första gången gick nicken i slutskedet av matchen på hörna. Idag nick på en lång frispark av Eden Hazard. Westwood var otursam mot Leicester, släppte in två bollar. Var otursam mot West Ham, släppte in två bollar. Och nu även mot Chelsea. I och för sig ett väldigt snyggt mål, men frågetecknarna hopar sig. Uddamålsförlust och moralen sätts faktiskt en del på prov här, måste jag säga. 11-10 skott, hyfsat med boll. Det var en jämn match och med tanke på förra mötet så kan jag tycka att vi kanske förtjänade ett kryss i den matchen. Förlåt för alla snorindragningar och ja, det är som det. 35:e matchen för säsongen, 3 matcher kvar i ligan som vi ska titta på nästa klipp. Det här är sista matchen för det här klippet och vi ställer upp med 4-3-3. Vi är på hemmaplan mot Watford. Vi ligger på 7:e, vi har drippat ner. Chelsea gick om oss i förra matchen så vi har hamnat ner på 7:e plats igen. Watford ligger 10:a, har spelat väldigt, väldigt bra den här säsongen. Gjort ett jättebra jobb. Men i och med att vi har en hängmatch då, så vinner vi den här matchen så kommer vi ta över plats 5. Det är ju helt insane. Det är ju helt insane. Watford har en vinst på de senaste 7 matcherna och bara gjort ett mål på de senaste 5 fighterna. Troy Deeney är enda riktiga hotet framåt, mål ungefär varannan match. Som ni ser så spelar inte han från start den här matchen. 0-1 kom på en djupledsboll från Remy till Igalo som enkelt springer från en sovande backlinje, minst sagt. Och vi fick kämpa emot vinner redan efter 8 minuter. Westwood i målet igen. Rajkovic, kom igen nu, vi måste få tillbaka dig. In i paus, 0-1, vi hårtorken, det vanliga klassiska. Och sen då fick vi vänta ända till matchminut 68 när vi fick hål på Ryan i målet. Ambrose assist, Jao mål, 1-1. Och som om inte det var nog så 10 minuter senare så utökar vi målskyttet och tar över ledningen. Samma målskytt, samma passningsläggare. Eller ja, Lajon glidtacklar Ambrose som turligt hamnar, så bollen turligt hamnar framför fötterna på Jao. Som förkunnar slutet av resultatet 2-1. 4-3-3 lyckosam offensivt, lite slarvigt i defensiven. 9 skott. 3 på mål för Watford, det är bättre. Vi har mer boll nu, nästan 60%, så att den blir bättre formationen, absolut. Thierry Ambrose spelar den här matchen också, som jag precis har nämnt. Ja, bra. Titta på tabelläget då. Nu inför de sista 3 matcherna som är mot Manchester United på 3:e plats, Arsenal på 2:a plats och vi spelar mot Wolverhampton på 8:e plats. Vi har ett tufft spelschema, minst sagt, de sista 3 matcherna. Och som ni ser, vi har 59, Chelsea 58, Manchester City 58. Sen är det ett litet glapp ner till Wolves. Men skulle det vara så att vi torskar de 2 första matcherna, United och Arsenal, Wolves vinner sina 2 påföljande matcher, så har vi ju ytterligare en kandidat som skulle kunna ta Europaspelsplatserna från oss. Ni vet det, plats 1-4 är ju Champions League. Jag tror att kanske 4 får kvala, är lite osäker. Och sen har vi då plats 5 är ju direktspel i Europa League. Och sen så tror jag kanske att det är så att 6 får kvala. Men det här är långt ifrån avgjort. Hur fan kan vi ligga på 5:e plats? Helt sjukt. 18 vinster, 12 torsk. Engelska FA-cupen. Styrelsens förväntningar nå 15 gånger. Vi varit utslagna 15 gånger Tottenham Hotspurs. Så att förtroendet är väl gult, okej. Capital One nå 4:e gången. Vi varit utslagna i semifinalen mot Arsenal och fortfarande gult på förtroendet. Märkligt. Och där vinner Arsenal, så vi har varit utslagna av vinnaren. Så det känns gött. Och sen då givetvis Premier League. Förväntningarna i Premier League, undvika nedflyttning och vi ligger på 5:e plats. 35 poäng i Niva-nivån, 35 poäng. Har man 35 poäng idag, då åker man ner. Som ni ser, Everton, 35 poäng. Nu har ju vi, man kan ju inte jämföra det. Ja, vi säger 35 poäng, då hade man åkt ner. Så att man måste klara det här 40-strecket för att känna sig säker. Och tittar vi på Southampton som har 40 poäng och 3 matcher kvar, är ju långt ifrån säker. Långt ifrån säker. Det känns som att Leicester och Newcastle har en teoretisk chans, men nej. Newcastle och Leicester åker ner, sen får vi se vem som åker. Jag hoppas att det inte blir Southampton. Det är min favoritklubb. Okej, nog surrat om allt och inget. Lucas Jao, fortfarande skyttliga ledare. 17 plus 4. Tvåan, Zach Laff. 11 plus 3. Och Zarat är tillbaka. 30-åringen har 8 plus 1 på 20 plus 9. Eller 20 starter och 9 inhopp. Ja, och nu har ju Thierry Ambrose fått speltid. 2 starter.
2 inhopp, 2 poäng, 2 brytningar och han har potential på 2 stjärnor. Mycket 2 2,5 stjärnor. Ja, bra. McGugan 6,94 i snitt. Han har ju sett allt annat än bra ut sista tiden och ändå gnäller att han vill ha speltid. Det kanske är lite championship-målvakt över honom. Nu har ju Predrag Rajkovic, som är 10 år yngre, har ju 66, så det är ju inte en jättestor ökning i snittet. Men han har spelat hälften av matcherna, så att, och har större potential och bättre värde och hela tjotaballongen. Så att, det finns... ska vi se hur vi ska göra nästa år. Kanske Kieran Westwood blir såld och så tar vi in en annan keeper. Vi får se lite. Assistligan, Brian Oviedo, 9 assist. Han leder på den. Bam. Tvåan, Liam Palmer. Vart är Sakai? Där. Bara har han bara 2 assist? Det var ju ytterst, ytterst märkligt. 125 miljoner värd. Carillo fortfarande 370. Och sen ligger han Sakai 2. Mm, det kan man... vi ska inte analysera för mycket. Bra. Kolla, han är så glad där. Gött. Pengar. 387 nu. Så det går uppåt sakta men säkert. Det gillar vi. Och så håller vi på att uppgradera ungdomsfaciliteterna. Gött. Måste ju liksom, vi måste ju höja ryktet för föreningen. Vi måste bygga ut. Vi måste göra det här till den stor klubb som vi vill. Det är det som hela rebuilding-serien. Det är ju att vi ska bygga upp Sheffield Wednesday till någon slags jävla superförening. Typ Barca Real-nivå. Lite löjligt. Att det kommer ju aldrig hända i verkligheten. Men det är kul att man kan göra det i det här fiktiva spelet. Bli liksom, bygga ut någon jävla ultrastadion sen och ha de bästa faciliteterna och locka till sig bästa coacherna och hit och bit. Ja, bra. Gött. Något annat vi ska titta på? Ja, vi ska titta på ligorna för fan. Varför säger ni inget? Det gjorde vi inte förra klippet, så nu ska vi göra det nu. Och det börjar, och här är det färdigspelat. Här är det färdigspelat. 46 matcher, de är klara. Norwich Fulham går upp. Norwich Fulham kommer tillbaka upp i Premier League med råge. Norwich har ju ultra mycket poäng ner till kvallagen. Fulham har 8 poäng. Så det är väldigt, väldigt bra marginal. Så blir det ett kval. Bournemouth, Burnley, Nottingham Forest eller Stoke kommer ta den sista tredje platsen upp. Hull och Reading kommer också på 77 poäng. Men då internt skulle jag gissa på. Nej, när det är 3 lag va, då är det inte internt längre. Då är det målskillnad. För det går inte att säkerställa liksom... den här 6 matches 2-4 eller vad fan det är. Nu är det lite förkylt i huvudet så att nu är räkningen lite udda. Men det är väl målskillnaden som du ser, 19-18-16. Så att, Reading tappar ju kvalplatsen på, säg 2 bollar då, för att ha marginal uppåt. Och halv 4 bollar då, för att ha marginal. Gött! Blackpool, Bristol City och Rotherham åker ner. Bolton klarar sig kvar med en ynka poäng. Och då tittar vi då på det här jävla snittet per den här NIVA-nivån. Rotherham får 46 på 46 och åker ner. Så att det behövdes då någon poäng till. André Silva tar matchen, eller skytteliga vinsten tillsammans med Callum Wilson, Bournemouth och Norwich då, i de två. Assistligan, Molumbo, Norwich, 12 assist bara. 12 assist på 46 matcher. Är inte det ganska dåligt? Det kanske är det, jag vet inte. Ja, gött. Åh, chef. Och nu kommer Norwich ta den, putta neråt den. Ja, nog om det. Frankrike, Ligue 1, 35, de spelar 38. Så det här är det ju 3 matcher kvar, som, precis som vi. Och Monaco har 3 poäng ner till Marseille. Och sen är det ett jätteglapp. Paris kommer liksom tappa sin 4 års vinststreak här. Det är ju garanterat. Har de otur så hamnar de till och med utanför Europaspel. Och då kommer det ju tappas spelare, så heter duga. Trots att Monaco leder ligan och har ett litet klapp neråt, så har man ju 12 spelare på skadelistan som ni ser här nere till höger. 12 stycken. Det kan vara tungan på vågen som gör att de inte vinner ligan. Falcao leder skytteligan 19 mål före Jojdorevic 18. Och sen Barbosa för Lyon. Oh, den här lilla FM-pettet. Du, vi kanske kan gå ner här. Det är väl enklast så. Ja, där. Stade Rennes leder fortfarande. 34-35, det är samma här. Det är 3-4 matcher kvar. De har en hängmatch. 3 poäng ytterligare 8. De har 11 poäng om de vinner sista matchen här nu. Eller 35:e matchen om man säger så. De spelar mot Berrichon näst längst ner. Så det bör ju vara en vinst där. Så att, de har nog knipit den. Det avancemanget. Gött! Och sen Lens och Le Havre. Ligger också väldigt, väldigt bra till. För det. Så.
Holland, Ajax har vi sagt tusen gånger, och det är också Ajax som kommer vinna det här överlägset. De har fortfarande bara en torsk och det är en match kvar. De kan fira in guldet, och de har inte ens en målskytt på topp tre i skytteligan. Så det visar väl bredden då på föreningen. Inget annat att flagga på annars, tror jag. Nej. Nej, skit i det. Italien, nu börjar det heta till. Är Juventus som leder fortfarande, eller har de tappat? Bam. De leder, men de har 2 poäng bara ner till Lazio. 3 matcher kvar. Jag tror inte att Inter eller Milan kan hota Juventus faktiskt. Kolla, Lazio, bara en torsk på hela året. Tänk om man har konverterat de 13 kryssen. Sätt om man har haft 9 kryss. Då hade det varit 4 gånger 2 till 8 poäng. Då hade de haft det i liksom egna händer. Nu, ja. Lite slarvigt. Minst sagt slarvigt. Någon som vill ha min hosta, kom och hämta den. Finns söder om Stockholm. Livorno och Modena kommer att åka ner. Garanterat. Sen har vi då Fiorentina och Napoli fortfarande, som nu har till och med Fiorentina tappat mark. De kommer inte kriga om Europaspelet. Inter har gått då från att vara tredje lag av Inter, Milan, Roma till att bli ett av de tre. Ja, vi har inte B inlagt, skitsamma. Portugal, Porto fortfarande tufft. 5 poäng upp nu till Benfica. Varför jag flaggar på Porto, jag har ingen aning. Jag bara... Det var de som låg sämst till av de här 3 topplagen tidigare. Så att jag har väl haft någon förkänsla för dem att jaga kapp då. 34 matcher, det är 3 matcher kvar. Det är 5 poäng upp från Porto till Benfica. Så att nej. Benfica har tagit 3 år i rad dessutom. Så att, och allt i egna händer. Ska vi titta vad de har kvar då? Paços de Ferreira. 7:a bortaplan, det är inte jättelätt. Sen har de Braga borta. Braga, inte heller jättelätt. Och sen sista matchen då. Där, hemma mot Aroca. Aroca, jag kan inte läsa, det är helt sjukt. Och var ligger de då? De ligger 9. Ja, det är inte jättelätt spelschema. Ja, kanske Sporting tar guldet i år. Spanien. Ja, kom igen! Klopp. Bar sig förbi alla in på position 1. Och de har en hängmatch dessutom. 1 poäng ner till Real Madrid. Och de har en hängmatch. Och det är ju... kom igen! De spelar mot Real Madrid här. I nästa match. Men vänta här nu. Var inte det i sista omgången de hade Real Madrid? Kollade inte vi det förut? Jo, där. Kolla. God rad här alltså. Men vänta nu, nu var det snurrig i kolan här. Jaha, det är vi som har klickat fram. Det är för att det stod så på... Nej. Heja, Micke. Du som är den allra bästa. Så, hängmatchen är mot Zaragoza. Som ligger näst sist. Så i någon slags rimlighet så kommer de ju vinna den då, givetvis. Och då får de 4 poäng. Då kan de torska sista gången mot Real Madrid och ändå ta guldet. Jag har ju någon slags förkärlek till Barcelona före Real Madrid. Så är det bara. Punkt. Liga Aldente. Här har vi inte tittat så mycket, så här är ju egentligen ingenting. Rayo, kom igen nu. Vi vill ha upp Rayo igen i högsta serien. Jätteviktigt. Det är jätteviktigt att Rayo får komma tillbaka. De delar andra plats poäng med Girona. Och det är 42 matcher, så de har ju ytterligare 5 matcher kvar. Det blir kniv mot strupen där, in mot slutet. Gött. Och sen har vi Sverige. La Suecia. 6 matcher spelat. Helsingborg 6 raka. Malmö 5-1-0. Halmstad 5-0-1. Sen är det ju liksom blandat kompott då. AIK näst sist. Gött. Och 2-årsregerande mästarna IFK Göteborg har ju minst sagt startat skit. 4 torsk på de 6 första matcherna. Och du, om vi gör så här. Om vi tittar på förra året. De torskade 3. Året där innan så torskade de ingen. Okej, om vi tittar på 2:an då. De torskade 4 och 2:an torskade 4. Så att... Och nu har de redan torskat 4 här.
3-2 hemma mot Elfsborg. Uddamålet mot Helsingborg. Uddamålet mot Kalmar. Uddamålet mot Djurgården. Hej, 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 Djurgården. Ja, ska inte hålla på och larva med. Sälla barnsligt. Jag är ju faktiskt vuxen. Så, sist ledde ju Leverkusen Bundesliga. Bundesliga, jo. Nu har de tappat ledningen och dessutom är det 4 poäng upp till Bayern München nu. De har liksom, vem är det som coachar Bayern München? Oh, Carlo, shit. Ja, 25 vinster på 13 matcher, ja det ska man ju ta guldet på. De har 4 titlar i ryggen. De lär ju räkna in en till. Men vad roligt att Leverkusen har, de kommer ju ta 2 där. 34 matcher, så är 3 matcher kvar. Och de har 9 poäng ner till Borussia Dortmund. Vad är Leipzig? Nej, de har tappat. Vad trist. Det ska vara kul att få dem med dem i Europaspelet. Ja, vad roligt. Lewandowski, skytteligaledaren. Luan, 2. Och Timo Werner. Timo Werner, hur gammal är han? Det känns alltid som att han är så jävla gammal. Och så är han 21 bara. Kolla. Vilken kille. Okej, vi går tillbaka dit och så går vi titta på 2:an. Hamburg leder. Fortfarande 10 poäng ner nu. Och det är 4 matcher. De kommer gå upp. Och Nürnberg har 8 poäng ner. Så de kommer också gå upp. Så Darmstadt får kriga med lagen därför. Det är inte konstigt. Och sen Wehen ligger på kvalplatsen. Ni vet att vi snackade om det där med kvalplats förra året. Om Kickers nu skulle förmodligen av någon märklig anledning ta sig upp på kvalplats för att spela mot Wehen. Har de gjort det? Åh, det har de! Jag börjar leta där nere på plats 17, 16, 15. För de har spelat så jävla dåligt. Kom igen! Har de bytt coach? Nej, det är Vlesinge. Han, alltså, han fick mitt mejl. Alltså. Skickade ett mejl till honom och sa det. Bör du inte skärpa nu så skickar jag ner någon jävla ultra death squad ner till dig. Och gör någon bus. Kolla, de hade 7-7-7. Kommer ni ihåg det? För några klipp sen. 7-7-7. Sen fick de 8-7-8. Och efter det sen så har de i princip rakat in 9 vinster. Det här är ju någon slags eufori. Jag är helt övertänd. Kolla! Kolla här! Man torskar mot Rostock 28 januari. Sen torkar man mot Erfurt. Varför gör man det på bortaplan? Fast de här ligger säkert skitdåligt till. Men i alla fall. Och innan det då, så man torskade mot St. Pauli då i början på december. Sen har man en jättefin skalp här. Lite kryss och myspys över jul, nyår. Sen torskar man mot Rostock. Ganska övertygande ändå kan jag tycka. Sen har det gått helt insane. Sen tappar man 3 poäng mot Erfurt. Men vad fan. Nu har man Osnabrück på bortaplan. Hamburger på hemmaplan. Och Sankt Pauli på bortaplan. Backa, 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 backa. Hamburg, ja, den är fin. Rostock. Och vad fan är. Kom igen nu, jag är helt övertänd så jag hittar inte lagen. Där, Sankt Pauli 10. Kom igen! Och de har 2 poäng ner till Osnabrück. Nej, men Osnabrück som de spelar mot, för fan. Det var ju inte Rostock. Osnabrück. Ja, oh, det blir ju en helt avgörande match, den här matchen. Där måste man ju nästan se. Okej. Okay. 30 minuter snart. Shit på fritt. Förlåt. Det är så lätt för mig att bara flumma iväg som vanligt. Är det någonting ni undrar över, säg till. Så ska jag försöka göra några justeringar. Är det någonting som har med sjukdomen att göra så kan jag tyvärr inte göra någonting åt det. Liksom från minut till minut. Men är det någonting i klippen ni önskar så är jag jättesugen på att höra det. Om det är någonting ni önskar. Bra, vi stänger här. Så klipper jag bort ett par, någon halv minut, någon minut här. Och sen så landar vi på runt 30 minuter. Gött! Fan fint. Kul att ni hänger med. Vi ses i nästa klipp. I sista klippen. För första Premier League-säsongen. Kommer vi lyckas ta Europaspel? För det är det vi har nu i framför oss. Och hur kommer det se ut liksom det är så mycket, det är så mycket. Jag har massa grafik mys i nästa klipp också. Ska vi titta på lite statistik, tänk och så. Ah, skitsamma. Tills nästa gång, puss och kram. Vi hörs. Hej.